Vad skulle du säga att team kan betyda för hur vi kommunicerar i ett team? Alltså, kommunikation är ju liksom grunden i väldigt mycket av det vi gör i alla projekt och grupper och sådär. Och Teams tycker jag understödjer kommunikation på många olika sätt. Framförallt så understödjer det ju genom att samla dialog och interaktion på ett ställe. Att jag har ett ställe för allting jag kommunicerar kring. Men det gör också att jag kan kommunicera asynkront och synkront på samma ställe. Så jag har en, så att säga, en chatt med ett flöde som pågår där vi kan interagera alla som jobbar tillsammans i ett visst projekt eller så. Lägga in länkar och vad det kan vara som liksom knyter det till ett litet nav. Men i varje kanal så kan jag också skapa möten där man kan ha livesamtal över videosamtal. Och just att kunna växla mellan och liksom ha kommunikation fram och tillbaka och att kunna ha det liksom tillsammans, det tycker jag är en ganska stor fördel med den här typen av verktyg. Sen vet ju jag att om jag mejlar dig, då kan det ju ta, byggt på din arbetsbörda, olika lång tid innan det kommer ett svar. Men om jag skickar ett meddelande i Teams så vet jag att jag får svar mycket snabbare. Ja, men det är en grej som är faktiskt spännande med att börja jobba i Teams på det här sättet. Det är att har vi vår interna kommunikation samlad på ett ställe, då blir det en konsekvens också på det sättet att mejlen blir mer extern. Att jag kan vänta lite grann mer med mejlen än vad jag gör när jag har en kollega som väldigt snabbt vill ha information eller utbyta någonting. Så på det sättet så blir det ju ett sätt att som mentalt bryta isär två typer av kommunikationer som har blivit samma för att vi har använt mejl för både intern kommunikation och extern kommunikation. Nu blir det ett sätt att kunna så att säga separera olika typer av interaktioner och det gör att jag upplever att jag känner mig mindre stressad i min kommunikation för att jag får en större egenmakt över när jag kan välja att kommunicera och ha kontroll över mina arbetsflöden. Jag kan också känna att väldigt ofta så pratar ju människor om att det går aldrig att ersätta en sån här kommunikation med ett digitalt verktyg. Men att det ändå börjar komma större möjligheter med hjälp av sådana verktyg som Teams är. Att ändå komma närmare det. Du pratade om det här flödet och chatten. Och att man ändå känner att det är närmare ett samtal än vad det var förut. Ja, men det håller jag med om. Alltså, det är ju en skillnad på att skriva i en Teams-kanal jämfört med att mejla. För att det blir lite mer så när man skickar liksom snabba sms till varandra och så. Och vi har de sista 10-15 åren i samhället i stort kommit att bli bättre på att interagera i text med en typ av snabb dialog liksom, med olika typer av chattsystem och sådär. Och den kulturen kan man ju då ta med sig in i en Teams-kanal där man faktiskt kan ha liksom ett mera böljande och levande samtal även om man inte har ett fysiskt möte. Så på det sättet kan det bli mer levande. Sen har det ju begränsningar som all textbaserad kommunikation har med att det är svårt med ironi. Det är svårt med vissa typer av skämt. Man kan inte liksom skriva en lång essä för det blir ofta svårt. Mottagaren kanske sitter på bussen och läser. Det, blir liksom, det finns ju naturligtvis en massa begränsningar men möjligheterna i att skapa liksom kultur och bygga en teamkänsla med hjälp av den här typen av interaktion tycker jag är betydligt större än vad den är när vi pratar med varandra på e-post till exempel. Så om man inte har använt Teams förut och ska gå in och tänka just hur ska vi nu, vad ska vi tänka på hur vi kommunicerar i det här? Kan man sammanfatta vad det viktigaste är? Ja, men jag tänker att det viktigaste för den dialogen som är textbaserad det är att man kommer överens om att det är här vi har vår samlade gemensamma kommunikation. Att man är på ett ställe tillsammans och att man bryter ner kommunikationen i olika kanaler där man har samtalsämnen om olika saker. Så att varje projekt får sin dedikerade yta. Så att det blir lätt för en att förstå vilket samtal som handlar om vad och att jag kan prioritera och så. Det skulle jag säga är de kanske viktigaste sakerna. Men sen också nyfiket pröva, experimentera och att vara medveten om att alla inte alltid förstår allting. Utan man får ha en lite kanske mer ödmjuk ton inför vad den andra skriver.